Maria sade, jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig som du har sagt. Och ängeln lämnade henne. Hon ropade med hög röst. Välsignad är du mer än andra kvinnor. Och välsignat det barn du bär inom dig. Hur kan det hända mig att min herres mor kommer till mig? Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. Josef steg upp och tog om natten med sig barnet och hans mor och begav sig till Egypten. När Jesus hade blivit döpt steg han genast upp ur vattnet. Himlen öppnade sig. Han såg Guds ande komma ner som en duva och sänka sig över honom. Och en röst från himlen sa det. Detta är min älskade son. Han är min utvalde. Då kom en spetälsk fram och föll ner för honom och sa: Herre, vill du så kan du göra mig ren. Jesus sträckte ut handen, rörde vid honom och sa: Jag vill, bli ren. Genast blev mannen ren från sin spetälska. Han sade, kom, och Petrus steg ur båten och gick på vattnet fram till Jesus. Men när han såg hur det blåste blev han rädd. Han började sjunka och ropade, Herre hjälp mig. Jesus sträckte genast ut handen och grep tag i honom. Sex dagar senare tog Jesus med sig Petrus, Jakob och hans bror Johannes och gick med dem upp på ett högt berg där de var ensamma. Där förvandlades han inför dem. Hans ansikte lyste som solen och hans kläder blev vita som ljuset. Jag är den gode herden och jag känner mina får och mina får känner mig. Liksom fadern känner mig och jag känner fadern och jag ger mitt liv för fåren. Då tog de bort stenen och Jesus lyfte blicken mot himlen och sade, Far, jag prisar dig för att du hör mig. Jag vet att du alltid hör mig, men jag säger det för folket som står här, för att de ska tro att du har sänt mig. När han hade sagt detta ropade han med hög röst, Lazarus, kom ut. Då kom den döde ut med fötter och händer inlindade i bindlar och med ansiktet täckt av en duk. Jesus sade till dem, gör honom fri och låt honom gå.
Om nu jag som är er herre och mästare har tvättat era fötter, är också ni skyldiga att tvätta varandras fötter. Jag har gett er ett exempel för att ni ska göra som jag har gjort med er. Sannoliken, jag säger er, en tjänare är inte för mer än sin herre, och en budbärare inte för mer än den som sänt honom. Vet ni detta, är ni saliga om ni också handlar så. När Jesus kom till Getsemani sade han till sina lärjungar: be att ni inte utsätts för prövning. Själv drog han sig undan ifrån dem ungefär ett stenkast, föll på knä och bad: Fader, om du vill det så ta bort denna bägare från mig. Men låt din vilja ske och inte min. Då utlämnade han Jesus åt dem till att korsfästas. De tog honom alltså med sig. Han bar själv sitt kors ut till den plats som kallas skallen på hebreiska Golgota. Där korsfäste de honom tillsammans med två andra, en på var sida med Jesus i mitten. Och Jesus ropade med hög röst: Fader, i dina händer lämnar jag min ande. När han sagt detta slutade han att andas. Jesus sa det till henne: Maria. Hon vände sig om och sa till honom: Rabboni, det är hebreiska och betyder mästare. Jesus sa det: rör inte vid mig. Jag har ännu inte stigit upp till min fader. Gå till mina bröder och säg dem att jag stiger upp till min fader och er fader, min Gud och er Gud. Men de höll kvar honom och sa: stanna hos oss. Det börjar bli kväll och dagen är snart slut. Då följde han med dem in och stannade hos dem. När han sedan låg till bords med dem tog han brödet, läste tackbönen, bröt det och gav åt dem. Då öppnades deras ögon och de kände igen honom. Men han försvann ur deras åsyn. Och de sa till varandra: brann inte våra hjärtan när han talade till oss på vägen och utlade skrifterna för oss. Jag ska sända er vad min fader har lovat. Men ni ska stanna här i staden tills ni har blivit rustade med kraft från höjden. Han tog dem med sig ut ur staden bort mot Betania, och han lyfte sina händer och välsignade dem. Medan han välsignade dem lämnade han dem och fördes upp till himlen. När pingstdagen hade kommit var de alla samlade. Då kom plötsligt från himlen ett dån, som när en våldsam storm drar fram, och det fyllde hela huset där de satt. Tungor som av eld visade sig för dem och fördelade sig och satte sig på var och en av dem. Och de uppfylldes alla av den heliga ande och började tala främmande språk, allt eftersom anden ingav dem att tala.